kan väl säga att det handlar om någon slags kollektiv psykos där. Nog kanske ändå många visste att det här måste ha slut förr eller senare. Men där ingen var beredd att dra sig ur innan trenden då faktiskt hade vänt. Att om man vill använda någon slags liknelse här, så kunde man kanske jämföra med en sån här chicken race som man nu ser ibland i amerikanska filmer, när det här två killar kör mot varandra i hög fart i så gamla skrotbilar och den som väjer allra först är chicken. Att på samma sätt så handlar det här om att hänga med så länge det nu bara var möjligt, och dessvärre blev det så att allt för många sedan hoppade av allt för sent när det här prisraset redan var ett faktum. Nå, vad själva krisförloppet beträffar har jag kanske inte så hemskt mycket nytt att komma med, men att det här är igen en gång liksom andra kriser vi har haft här under de senaste tre decennierna, så handlar det ju framförallt om det att finansmarknaden helt enkelt har växt sig alldeles för stor för sin ursprungliga roll, som ju var att kanalisera pengar till realekonomins investeringar, till att bygga fabriker och så vidare. Det vill säga, det finns helt enkelt inte mera idag tillräckligt med avsättningsmöjligheter för det kapital som rör sig på världens finansmarknader inom realekonomin. Så länge det här överloppskapitalet, om vi kallar det så, är någorlunda jämnt utspritt över olika delar av världen och över olika marknader, så ställer det kanske inte till med så stora problem. Men så fort allt för mycket har det börjat koncentreras till några vissa marknader, som nu det var fallet med bostadsmarknaden i USA och vissa europeiska länder, så då uppstår det en sån här så kallad prisbubbla, det vill säga de förmögenhetsvärdena börjar stiga till helt orealistiska nivåer. Och när en sån här bubbla sedan spricker, så är det utan undantag och utlöser en mer eller mindre allvarlig finanskris. De flesta kriser så har ju föregåtts av en sån här mer eller mindre irrationell eufori, antingen på aktiemarknaden eller på fastighetsmarknaden, i vissa fall på både och. I det här fallet var det ju då på fastighetsmarknaden vi hade en prisutveckling som väl nog måste sägas inte hade någon som helst grund i verkligheten. En annan sak är det att de flesta sådana här kriser har föregåtts av en period av väldigt hög likviditet på finansmarknaderna. Det vill säga, på vanlig svenska, det har funnits väldigt mycket lösa pengar som har rört sig på finansmarknaden i jakt på några bra avkastningsmöjligheter. Och så var också fallet den här gången. Det som kanske är unikt för den här krisen, eller åtminstone betydligt mer framträdande än i tidigare kriser, är det att hur den spred sig från den amerikanska banksektorn till den globala finansmarknaden, och den vägen också till den globala realekonomin. Och där kommer vi in på det här med den här så kallade skuggbanksektorn eller skuggfinanssektorn, det vill säga institutioner som sysslar med liknande verksamhet som bankerna, men som inte formellt är banker och därmed inte heller berörs av den lagstiftning och den övervakning som gäller de egentliga bankerna. Det vill säga, en väldigt viktig bidragande orsak till att den här krisen spred sig, så var ju det att egentligen ingen på finansmarknaden hade någon koll på det, att vem som hade investerat och hur mycket i de här bolånebaserade obligationerna eller i derivativinstrument baserade på dem. Med andra ord, ingen visste vilka kreditrisker andra aktörer på marknaden satt på. Därför var det inte egentligen heller, här under en ganska lång tid, så var det ingen som vågade göra affärer med någon annan, eftersom man inte riktigt visste vad man då gav sig in på. Det finns flera orsaker till det. En viktig orsak är förstås den finansiella avreglering som inleddes då redan på 1970-talet. Och här i Finland så där ett drygt årtionde senare, som har gjort det möjligt bland annat att skapa såna olika nya finansiella innovationer, olika instrument som då bereder nya investeringsmöjligheter, nya placeringsmöjligheter för det här överskottskapitalet. En annan orsak är det paradigmskift inom eller paradigmväxling inom den ekonomiska politiken som ägde rum där mot slutet av 70-talet,
början av 1980-talet då man gick in för att prioritera bekämpningen av inflationen. Då följde ju framförallt i USA en period med synnerligen höga räntor, vilket ledde till att industrins investeringar avtog rejält, samtidigt som ju då förstås sparande ökade markant i och med att räntorna nu var högre än vad de hade varit på länge. Men en tredje orsak som har diskuterats väldigt lite är den förändring i inkomstfördelningen som har skett under de senaste 30 åren, både hos oss och, kan man säga, i praktiskt taget alla rika länder. Också för den delen faktiskt i en del sådana här nya tillväxtekonomier, till exempel i Kina. Det vill säga, dels har vi då det att inkomstklyftorna har vidgats, de rika har blivit allt rikare, samtidigt som då de här lägsta inkomsterna ofta stampar på stället. Nå, i USA så är faktiskt minimilönens köpkraft idag aningen lägre än vad den var i början av 1970-talet. Varför har då inkomstfördelningen betydelse? Nå, jo, den har betydelse av den enkla orsaken att den andel av inkomsten som går åt till konsumtion tenderar att sjunka då inkomsterna stiger. Det vill säga, de här höginkomsttagarna som nu har varit de stora vinnarna under de senaste 30 åren, alltså de sparar en förhållandevis stor del av sin inkomst och konsumerar en förhållandevis liten del, även om förstås deras konsumtion mätt i euro eller dollar är ganska stor. Och det här betyder det att det har kommit mer och mer nytt kapital ut på finansmarknaden, för att de här besparingarna, de ska ju placeras någonstans. Och samtidigt, i och med att då låg- och medelinkomsttagare som konsumerar det mesta av sina inkomster inte har sett sina inkomster öka i samma utsträckning, så har, så att säga, efterfrågan, det vill säga konsumtionsefterfrågan, släpa efter. Och det är förstås konsumtionsefterfrågan som i sista hand påverkar det att hur mycket företagen är villiga att investera, till exempel då att utvidga sin produktion. Så att den här förändringen i inkomstfördelningen har bidragit till den här växande klyftan mellan realekonomin och finansmarknaden i mycket hög grad. Där har man nog faktiskt sett vissa tecken på förändring redan. Det vill säga, den här väldigt starka tron, för att inte säga övertron, på matematiska modeller som nu har varit dominerande i drygt 30 år eller så, så har nog lite fått stryka på foten. Och ska vi säga att framförallt beteendevetenskaperna har fått ett betydligt starkare inflytande inom nationalekonomin än vad de hade tidigare. Och delvis också kanske ekonomisk historia, för att det här, det vill säga att många av de här riskhanteringsmodellerna som då bland annat bankerna använde sig av, så de var ofullständiga helt enkelt på grund av det att de baserade sig på data som gick allt för kort tid bakåt. Det vill säga, hade man gått lite längre bakåt i tiden så skulle man ha stött på sådana kriser som skulle ha gjort den här riskbedömningen ganska annorlunda än vad den nu var. Så jo, det finns än så länge svaga men dock tecken på att någonting håller på att förändras här.